1. Min ankomst till Sverige. Jag kom till Sverige för 6 månader sedan. Innan dess bodde jag i Alger. Jag bestämde mig för att flytta eftersom jag ville hitta ett jobb och börja ett nytt liv. När jag kom kände jag mig nervös men också hoppfull. Allt runt omkring mig var nytt och lite förvirrande. Människor pratade väldigt snabbt och jag kunde inte följa med. På tågstationen försökte jag lyssna på utropen, men jag förstod inte så mycket. Jag kände mig vilsen, men jag sa till mig själv att vara stark. 2. Min nivå i svenska. Nu förstår jag lite grundläggande svenska. Jag kan förstå enkla saker som hej eller jag vill ha kaffe. Men när människor pratar snabbt blir jag stressad. De pausar inte mellan meningarna och det är svårt att hänga med. Ibland vet jag inte var en mening börjar eller slutar. Det gör allt svårare. Olika dialekter gör det också svårare. Vissa människor pratar tydligt, men andra är svårare att förstå. När jag pratar glömmer jag ofta ord. Jag vet vad jag vill säga men ordet kommer inte. Jag tittar på personen och tänker i några sekunder. I mitt huvud översätter jag innan jag pratar och det tar tid. Ibland väntar folk. Ibland ser de otåliga ut. Det får mig att känna mig obekväm. Svenska uttryck är också förvirrande. En dag sa någon något som jag inte förstod alls. Jag försökte tänka på varje ord, men det hjälpte inte. Senare lärde jag mig att betydelsen var helt annorlunda. Jag lär mig fortfarande att förstå sådana uttryck. 3. Mitt jobb i Sverige. Jag jobbar på ett litet hotell i Stockholm, nära centrum. Hotellet har några våningar och ungefär 20 rum. Jag börjar jobba 7:00 varje morgon. Mitt jobb är att städa rummen och göra dem klara för gäster. Jag byter lakan, städar badrummen och dammsuger golvet. Jag lägger också rena handdukar och små saker i rummen. Jag försöker vara noggrann med varje detalj eftersom jag vill göra ett bra jobb. Ibland måste jag jobba snabbt eftersom nya gäster snart kommer. I receptionen pratar jag ibland med gäster. Jag använder enkla ord som hej, välkommen eller har du en bokning? När jag inte förstår säger jag förlåt eller en minut. Jag ler mycket för att visa att jag vill hjälpa. En dag frågade en gäst var en restaurang låg. Jag använde enkla ord och visade vägen. Jag blev väldigt glad eftersom jag kunde hjälpa. Min chef är snäll och tålmodig.
Han pratar långsamt och förklarar mina uppgifter varje morgon. Han säger var jag ska börja och vad jag ska göra. Det ger mig mer självförtroende. Mina kollegor hjälper mig också. En visar hur jag kan jobba snabbare. En annan lär mig nya ord. Vi hjälper varandra och det känns bra. Även om jag fortfarande gör misstag känner jag mig nyttig. 4. Mina dagliga svårigheter. Vissa vardagliga situationer är fortfarande mycket svåra för mig. Att gå till banken var väldigt svårt. Första gången gick jag ensam eftersom jag ville öppna ett konto. En kvinna gav mig många papper och pratade snabbt. Jag förstod inte vad hon sa. Jag tittade på pappren och kände mig förvirrad. Jag var rädd för att skriva under något fel. Så jag gick därifrån utan att öppna ett konto. På vägen hem kände jag mig väldigt ledsen. Att köpa ett simkort var också svårt. I butiken ställde en anställd många frågor. Jag förstod inte allt han sa. Han pratade om saker jag inte kände till. Jag sa bara några enkla ord och visade min telefon. Han gav mig ett simkort, men jag visste inte hur jag skulle använda det. Senare bad jag en kollega om hjälp. Ett annat svårt moment var hos läkaren. Jag var sjuk med feber och ont i halsen. Läkaren pratade snabbt och använde svåra ord. Jag ville förklara mitt problem, men jag hade inte rätt ord. Jag kände mig frustrerad och nästan började gråta. Hon gav mig ett papper, men jag kunde inte läsa det ordentligt. Senare bad jag om hjälp på apoteket. Även skyltar på gatan är ibland svåra att förstå. Vissa meningar är långa och inte tydliga för mig. Ibland vet jag inte vad jag får göra eller inte. Så jag tittar på andra människor och gör som de gör. När jag inte förstår ler jag ofta. Jag säger okej eller tack. Det känns lättare än att ställa frågor. Ibland säger jag pratar inte svenska så bra. Människor är ofta snälla, men jag känner mig ändå blyg. Jag vill förstå allt en dag. Jag är inte där än, men jag blir bättre steg för steg. 5. Hur jag känner mig. Många dagar känner jag mig ensam här. Jag känner inte många människor i Sverige än. Mitt liv är enkelt. Jag går till jobbet, sedan går jag hem. Jag går inte ut så ofta. Ibland spenderar jag hela helgen utan att prata med någon. Det känns väldigt tyst. Jag är rädd för att göra misstag när jag pratar. Därför pratar jag inte så mycket. Innan jag säger något tänker jag mycket. Jag upprepar meningen i mitt huvud om och om igen. Jag vill säga allt korrekt,
men det gör att det går långsamt och blir svårt att prata. Jag undviker också stora grupper av människor. När många pratar samtidigt känner jag mig vilsen. Jag hör många röster, men jag kan inte följa samtalet. Jag ler, men jag förstår inte allt. När människor skrattar vet jag inte alltid varför. Jag tittar på dem, men jag förstår inte skämtet. Det gör mig lite ledsen. Ibland frågar jag mig själv om jag verkligen hör hemma här. Jag tänker på min familj och mitt liv tidigare. Jag tänker på mitt hemland. Jag saknar det. Det finns dagar när jag känner mig förvirrad och vilsen. Men det finns också stunder när jag känner mig stolt. Jag kom till ett nytt land ensam. Jag hittade ett jobb och jag fortsätter varje dag. Även när det är svårt slutar jag inte. Jag säger till mig själv att jag är stark. När jag ser mina framsteg, även små, känner jag mig bättre. Steg för steg blir jag mer självsäker. 6. Vad jag gör för att lära mig svenska. Varje dag försöker jag lära mig lite mer svenska. På morgonen vaknar jag tidigt. Jag dricker kaffe och sätter på radion. Jag lyssnar på svenska program. Människor pratar snabbt, men jag hör några ord som jag känner igen. När jag hör ett ord jag förstår upprepar jag det högt. Det hjälper mig att öva på att prata. På kvällen tittar jag på en svensk tv-serie. Jag använder undertexter för att läsa och lyssna samtidigt. Jag försöker koppla ljudet till orden. Ibland pausar jag videon och upprepar enkla meningar. Det hjälper mig att känna mig mer säker. Jag läser också enkla barnböcker. Meningarna är korta och enkla. Det finns bilder som hjälper mig att förstå historien. Varje kväll läser jag några sidor. När jag ser ett nytt ord slår jag upp det. Sedan sparar jag det i min telefon. Jag försöker använda de nya orden nästa dag. Jag har också en liten anteckningsbok. Varje dag skriver jag 1 eller 2 meningar. Jag skriver om min dag, vad jag gjorde och hur jag kände mig. Jag använder enkla ord. Om jag inte kan ett ord söker jag efter det. Sedan skriver jag ner det. När jag är ensam hemma pratar jag högt. Jag tittar på saker runt mig och säger deras namn. Jag gör enkla meningar som "Det här är min säng" eller "Jag äter mat". Det kan låta roligt, men det hjälper mig mycket. Lite i taget känns svenskan mer naturlig. Varje dag blir jag lite bättre. 7. Människorna runt mig. Det finns många snälla människor runt mig. De hjälper mig mer än jag trodde. Min granne bor bredvid mig.
Hon är lugn och vänlig. Varje morgon säger hon hej till mig. Ibland ger hon mig små råd. Hon berättar var jag kan handla eller vart jag kan gå om jag behöver hjälp. Det får mig att känna mig mindre ensam. På jobbet är mina kollegor hjälpsamma. En kollega hjälper mig när jag pratar. Om jag säger något fel rättar han mig vänligt. Han upprepar det rätta ordet långsamt. Han skrattar aldrig åt mig. Det gör att jag känner mig mer bekväm. En annan kollega visar mig hur jag kan göra mitt arbete bättre. Han lär mig enkla sätt att arbeta snabbare. Tack vare dem känner jag mig mer säker på jobbet. Hotellgästerna är olika. Vissa är upptagna och pratar inte mycket. Men andra är tålmodiga och snälla. En dag pratade en kvinna långsamt med mig och log. Hon förstod att jag fortfarande lär mig. Det gjorde mig glad. Jag går ofta till marknaden nära mitt hem. Det finns en kvinna som säljer frukt och grönsaker. Nu känner hon igen mig. Hon hälsar och ställer ibland enkla frågor. Hon säger namnen på saker och priserna. Jag lär mig nya ord från henne. Det finns också en volontärlärare som hjälper mig. Hon ger gratis lektioner i svenska. Jag går till hennes lektioner 2 gånger i veckan. Vi läser, skriver och pratar tillsammans. Jag kan ställa frågor och hon förklarar tydligt. Hon är mycket tålmodig. Tack vare alla dessa människor känner jag mig mer accepterad. Jag känner mig inte osynlig längre. 8. Mina framsteg. Idag förstår jag mer än tidigare. I början var tågutrop mycket svåra för mig. Nu kan jag höra viktiga ord. Jag förstår när tåget kommer eller när något ändras. Jag kan också ringa till en vårdcentral själv. Jag kan boka en tid utan hjälp. Jag säger mitt namn, dagen och tiden. Jag skriver ner allt så att jag inte glömmer. Det gör mig stolt. Nu, när jag är ute, kan jag fråga efter vägen. Om jag är vilse ställer jag enkla frågor. Jag säger, ursäkta, var ligger stationen? Människor svarar och ofta förstår jag dem. När jag skriver meddelanden gör jag färre misstag. Innan jag skickar läser jag mina meningar igen. Jag kontrollerar orden och tänker på grammatiken. Jag använder också en ordbok. Min skrift blir bättre och tydligare. När jag pratar går det snabbare än tidigare. Förut stannade jag ofta. Nu kan jag prata mer naturligt. Jag använder enkla meningar och fortsätter prata. Om jag glömmer ett ord stannar jag inte. Jag försöker använda ett annat ord. Ibland rättar
rättar jag mig själv. Jag säger något och sedan säger jag det igen på ett bättre sätt. Det visar att jag blir bättre. 9. Vad som fortfarande är svårt. Även nu gör jag fortfarande misstag. Ibland använder jag fel form av ord. Jag ser inte alltid skillnaden. Jag lär mig fortfarande och det tar tid. Och jag har också problem med tempus. Jag vill prata om det förflutna, men jag använder nutid. Det gör mig förvirrad och jag tappar bort min tanke. Jag vet att jag behöver mer övning. När jag pratar säger jag ofta eller vänta. Jag letar efter ord i mitt huvud. Det stoppar mitt flyt och gör mig stressad. Men jag vet att det är normalt när man lär sig ett språk. Vissa ord förvirrar mig också. Till exempel ord som ser lika ut men har olika betydelser. Ibland använder jag fel ord. Därför försöker jag upprepa och öva dem ofta. Att förstå skämt är fortfarande mycket svårt. Människor skrattar, men jag förstår inte varför. Jag hör inte det viktiga ordet eller den roliga delen. Det gör att jag känner mig utanför. När jag är trött blir allt svårare. Jag glömmer fler ord och gör fler misstag. Jag har inte energi att prata. Så jag vilar och säger till mig själv att försöka igen nästa dag. 10. Mitt hopp för framtiden. Jag tänker ofta på min framtid. Jag vill att morgondagen ska vara lättare än idag. Jag vill förstå människor utan att känna stress. Jag vill prata med självförtroende. Jag vill säga meningar utan att stanna för mycket. Jag vill prata utan rädsla. Jag vill titta på någon och prata lugnt. Jag vill använda telefonen utan att känna mig nervös. Jag vill förstå enkla skämt och skratta med andra. Jag vill känna mig inkluderad. Jag vill dela glada stunder med människor. Jag vill inte vara tyst hela tiden. Jag vill uttrycka mig mer. Jag vill lära mig nya ord varje dag. Jag vill läsa lite varje kväll. Jag vill lyssna på svenska utan att bli trött. Jag vill skriva meddelanden med färre misstag. Jag vill gå på lektioner och ställa frågor. Jag vill förstå allt på jobbet. Jag vill prata mer med gäster. Jag vill hjälpa mina kollegor. Jag vill göra mitt jobb med självförtroende. Varje morgon vill jag säga, jag klarar det här. Jag vill också hjälpa andra i framtiden. Jag vill stödja nya personer som kommer hit. Jag vill säga till dem, ge inte upp. Jag vill dela det jag har lärt mig. Jag vill vara stark även under svåra dagar.
Jag vill må bättre och le mer. Jag vill se mina framsteg tydligt. Jag vill säga till mig själv, du blir bättre. Jag vill leva här i lugn och ro. Jag vill att Sverige ska kännas som hemma. 11. Slutsats. Mitt liv i Sverige är inte lätt, men det är fullt av hopp. Varje dag tar jag små steg framåt. Jag förstår inte allt ännu, men jag fortsätter. Jag pratar inte perfekt, men jag blir bättre. Jag heter Anna. Jag är här och jag kommer inte att ge upp. Tack för att du tittade till slutet.